Att köra i olika årstider. Att lära sig köra bil i olika årstider är viktigt för att förstå hur du ska manövrera bilen beroende på väderförhållanden. Det är speciellt viktigt när du precis tagit körkort, eftersom det inte är säkert att du har hunnit köra i alla väder och på alla väglagen. Vintern är den årstid som flest kanske tänker att de behöver anpassa sin körning efter. Men det finns saker som är bra att vara medveten om även under vår, sommar och höst. I den här videon går vi igenom olika situationer som kan ske under de olika årstiderna och vad som är bra att tänka på. Våren. Under våren får man vara beredd på plötsliga temperatursvängningar. Det kan vara varmt och soligt på dagen, vilket gör att snö smälter eller fukt samlas på vägarna. När det sen blir kallt på natten fryser det till och riskerar att bli halt. Fläckvis halka är vanligt i övergången från vinter till vår. Risken är störst när temperaturen ligger kring nollan och i områden som är skuggiga eller under broar och vid viadukter. Innan gruset på vägarna hunnit sopas bort finns det risk för olyckor på rullgrus. För bilar är det inte en jättestor risk, men för mopeder och motorcyklar som är ute på sina första rundor är det en fara. Det är bra att vara medveten om när du kör i närheten av mopeder och motorcyklar så att du kan öka din beredskap. Sommaren. Under sommaren har bilen som bäst väggrepp förutsatt att däckens skick är bra och har rätt mönsterdjup. Den största risken med att köra bil på sommaren är att det är otroligt mycket mer trafik på vägarna. Dels bilar, men även motorcyklar, mopeder, cyklister och gående. Håll god uppsikt och anpassa din körning efter trafiken runt dig. Vid kraftigt regn kan smuts och oljerester lösas upp på vägarna och orsaka halka. Detsamma gäller vid höga temperaturer och på nyasfalterade vägar där tjära kan tränga upp genom asfalten och göra att det blir halt på vägen. Några tips vid bilkörning på sommaren är att alltid ha ett par solglasögon och en flaska vatten i bilen. Reflektionen av solen kan störa bilkörningen och värmen kan orsaka värmeslag. Känner du symptom som huvudvärk, trötthet, kräkningar eller svimning kan det vara ett tecken på värmeslag. Förebygg det genom att ha bra ventilation i bilen och att dricka mycket vatten, speciellt inför en längre körning. Hösten. Under hösten är det både regn, löv och kyla som påverkar hur vi ska förhålla oss till bilkörning. Kraftigt regn kan både försämra sikten och öka risken för vattenplaning. Se till att ha bra vindrutetorkare och rätt mönsterdjup i däcken för att minska riskerna. Det är viktigt att all bilens belysning fungerar så att det syns ordentligt när det blir mörkare på vägarna. Hösten kan likt våren innebära snabba förändringar i temperatur. Ligger temperaturen runt 0 grader är det bra att vara extra uppmärksam på väglaget då det kan vara halt även fast det inte ser ut som det. Förutom väderförhållanden är hösten den tid då det rör sig mest djur på vägarna, då de letar mat och skydd för vintern. Om du kör på landsväg och ser en sån här skylt är det klokt att öka beredskap eftersom skylten betyder att jakt pågår i området, vilket ökar risken för att djuren rör sig mer än vanligt. Andra situationer då du bör köra med försiktighet är när viltstängsel upphör, på mindre vägar utan belysning eller i gryningen och skymning. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Vintern. På vintern är det både mörkt och kallt, vilket ökar risken för halka och därmed olyckor. Rätt däck är A och O.
Det finns olika typer av vinterdäck som är anpassade efter olika typer av underlag. Se till att du har de däck som passar din körning bäst och att de har bra lufttryck och mönsterdjup. De hjälper nämligen till att forsla bort snö eller vatten bakom däcket så att kontaktytan med marken ökar. Vägen kan bli hal och opålitlig på fler sätt på vintern än någon annan årstid. Här kommer några exempel. När det ligger mycket snö på vägarna kan det vara bra att tänka på att även snö kan vara halt. Speciellt där många bilar har stannat och startat, så som en korsning. Däcken polerar snön så att den blir hårt packad och väldigt hal. Se vår video om att köra på halt väglag här på YouTube. Det kan bildas snöspår med barmark som inger en falsk trygghet. Dels kan det vara halt även i spåret, men det är också lätt att förlora kontrollen om du åker ur spåret och i den djupare snön. Blixthalka och underkylt regn uppstår när vägbanan är väldigt kall och det regnar eller töar ute. Direkt när regnet träffar vägbanan blir det is, trots att det ser ut som vanligt regn när det träffar den varma vindrutan. Ett tips vid vinterkörning, oavsett om du är ny förare eller har haft körkort i många år, är att ha rätt utrustning med dig. Bra saker att ha i bilen är skrapa, borste och spade för att få ut bilen ur mycket snö. Vi rekommenderar också att ha varma kläder, en filt, reflexer och en ficklampa i bagaget utifall att du blir stående och måste vänta på hjälp i kylan och mörkret.